Mia! Mia, jag saknar dig! Jag saknar dig! Mia, jag hoppas du har det på jobbet! Så du? Hör till dig. Det här nu var... Det är Max hatt. Och så är det en sån här som man har om nacken. Ja, och så är det en hatt som är upp och ner på, va? Ja, som så ligger den med mobiltelefon i. Och läckerål. Läckerål dessutom. Ja, det ser jag. Vems hatt kan det vara? Jobbet, jag saknar dig också, jobbet. Jag längtar ut dig. Min nya favoritöl. Chomensko. Kusyllabet, jag längtar efter er. Jag älskar att jobba mitt jobb. Tyst ner. Jag vill ha semester.